Hej och varmt välkommen till mig. Jag heter Sol-Karina och jag jobbar som medium, rådgivare. Jag har en massa olika saker som jag gör faktiskt på min lista, men jag arbetar med människor under utveckling. Jag arbetar med personlig utveckling och andlig utveckling. När man utvecklas andligt och personligt, då får man starkare intuition, högre självkännedom, man får en må bra-känsla inombords. Och den är väldigt viktig så att man inte går omkring och har en massa saker som skaver eller som man känner sig orolig för. Steg 5 i den esoteriska utbildningen som startar varje år då, och den startar alltid via Zoom. Det är en fantastiskt rolig utbildning och alla som har gått den, de har verkligen hittat sig själva. Det är för att det är så många olika moment i den här mediumutbildningen som jag har. Det är därför jag kallar den för en dimensionell utbildning. Det är så många olika moment som ingår som gör att man verkligen får syna sig själv och andra människor ordentligt i sömmarna. Jag tänkte berätta om steg 5 i den esoteriska utbildningen då. När vi kontaktar andra sidan och de avlidna, de som är döda. Och det är faktiskt väldigt enkelt. Under den esoteriska utbildningen så använder vi en dag till det. Så vi träffas alltså 7 helger, vi övar på olika saker och en dag utav de här 7 olika helgerna, då får man lära sig hur man kontaktar och pratar och kommunicerar med andra sidan. Det är väldigt, väldigt enkelt att lära sig. Det är en spännande dag för det händer alltid så mycket på just den här dagen. Det behövs inte flera års utbildning för att lära sig det här. Vi har ju grundat utbildningen då med att göra olika övningar för energimedvetenhet. Och jag har lärt mina elever skillnader som har gjort dem medvetna om de här nyanserna i energi. En sån enkel sak som att du kliver in i ett rum och du kan känna om de har bråkat i rummet eller skrattat. Det är energimedvetenhet. Tänk dig det här i betydligt mindre nyanser som vi använder oss av i vägledning till exempel. Vad är det som får dig då? Har du tänkt på det att gå in i en affär och du kan gå runt, runt, runt inne i en affär men du liksom hittar ingenting som du vill köpa, du bara trivs och du bara går omkring där. En annan affär som du går in i, kan du gå in, du tittar inte ens på grejerna som säljs där utan du går in, vänder och går ut. Vad är det som får dig att reagera på det här sättet? Det är energimedvetenhet att förstå det. När jag skulle köpa vinterjacka förra om åren, boka en semester, köpa jeans till barnen eller handla i julruschen, då använde jag de här teknikerna som jag lär ut på mediumutbildningen för att kunna känna var den bästa vinterjackan finns, vilken semester vi får roligast på. Var har de bäst jeans till barnen? Och ska jag åka på Coop eller Willys eller ICA? Var är det mest och minst folk under julruschen? Så jag har haft otroligt stor nytta utav den energimedvetenhet som man jobbar med i steg 1 då. Och därför är den också basen i mediumskapet. Och det gör också att när nyanserna kommer sen, lite längre fram i utbildningen, så blir de väldigt tydliga. Det är därför som vi till exempel i steg 2 jobbar med energialäsningar. Absolut inte som du ser på Facebook, där människor tar en bild av sig själv och vill veta vad folk ser. Nej, det här är betydligt djupare och en djupare nivå, där livets alla skiftningar blir synliga genom de energialäsningarna som vi gör. Det finns tekniker för det här som jag lär ut på steg 2. Jag brukar säga att det är som att öppna en massa fönster och dörrar till en människa och se dem ifrån alla möjliga håll, perspektiv och dimensioner. Det är body readings. Steg 1-4 är viktiga för att få den här energimedvetenheten som du behöver för att kunna arbeta med just andra sidan. Jag erbjuder också alla mina elever att själva gå sorgebearbetning tillsammans med mig till kraftigt rabatterade priser. För det är ju vad andra sidan handlar om, att hantera förluster och andra sidan handlar om människor. Men i all vägledning vi gör
så handlar det om att hjälpa människor att släppa taget om förluster och acceptera dem, lära av dem och gå vidare. Och för det behöver man inte tro på tidigare liv, andra sidan, änglar eller tarotkort och pendlare och gud vet allt som de använder. Det är inte det det handlar om. Det här är någonting mycket, mycket större, mycket, mycket bredare. Sorger och förluster är en vibration som sänker vårt energisystem i vibration när vi inte bearbetar det vi har varit med om. Därför är andra sidan dagen en dag då vi gråter mycket och laddar med papper för att snyta oss. För alla budskap som kommer till oss berör oss tillsammans. Men det finns också väldigt mycket skratt och väldigt mycket förundran. En wow-känsla så. En kille till exempel som varit IT-tekniker kom till en av kvinnorna och det var en före detta pojkvän. Och han gjorde tummen upp på Zoom flera gånger tills hon visste, ja men det är ju han liksom. Andra sidan är astral energi. Det tillhör våra minnen eftersom människorna har gått vidare som levt på jorden. Men deras minne gör dem levande hos oss i och med att vi minns dem. Jag brukar alltid rekommendera Disneys film Coco, om du inte har sett den, som tydligt visar hur det faktiskt fungerar. Så länge vi minns dem kommer de till oss från det vi kallar andra sidan. Men när de är bortglömda, då kommer de inte längre. Det är därför det inte kommer någon mormors mormor från 1700-talet, utan den mormor jag känner och har en relation till i mitt liv nu. Just det här att vi skapar relationer till människor, händelser och situationer och oss själva naturligtvis är en viktig del av själens energi. De vi är, men också den astrala energin. När vi frigör oss från smärta och lidande i våra minnen, då blir minnena positiva istället. Så när jag tänker på någon som är avliden så tänker jag på dem med glädje och med ett leende på läpparna och inte med sorg och saknad. Det är därför jag kan ha ett resonemang med min mamma eller mormor fast de inte lever längre. Jag hör deras röster, för astral energi, bearbetade minnen och förluster går utanför tid och rum. Många behöver veta att deras anhöriga har det bra. De behöver göra klart och göra upp med sina anhöriga. En mamma som förlorat sin 20-åriga son behöver känna att han har det bra. Människor som inte arbetat så mycket med sin andliga utveckling eller som inte försökt förstå de filosofiska delarna de upplever bakom en förlust, de kan inte se bortom för och till meningen med förlusten. Och då finns smärtan där. Vid en kurs så träffade vi på en man som dog i tsunamin. Och en annan gång så var det en kvinna som kom från ett annat land som fick kontakt under den här andra sidan dagen med sin mamma. Och en påminnelse om att hennes mamma finns med henne även om man inte kan se henne. Minnet bär vi ju som sagt alltid i vårt hjärta. Och hennes mamma visade sig genom att berätta några unika saker för mediumet då under utbildning, för den här kvinnan. För det var olika saker som hon bar på sitt bröllop som hörde till traditionerna i det land som hon kommer ifrån. Och då visste hon att hennes mamma finns med henne. Och det blir en inre trygghet för människor. Man känner sig inte ensam. En kvinna från Iran, hon kallade de som kom för sina mostrar. Sen när jag pratade med henne så visade det sig att hennes morfar hade haft flera fruar i Iran, för islam tillåter ju det. Och de kom, alla de här fruarna kom med budskap under sessionen och hon tyckte det var jättepinsamt och visste inte vad hon skulle göra, så hon sa att det var hennes mostrar. Ja, man vet faktiskt aldrig vad det är som dyker upp på steg 5 i den esoteriska utbildningen. Den bästa kontakten med andra sidan är att fysiskt kunna se dem i rummet. Då guidar jag mina elever till att kunna göra det och hur det går till och hur det fungerar.
För ser man dem fysiskt i rummet, då kan man ha en dialog med den avlidna. Minnet kan manifestera sig. Då behöver man inte sitta och hålla på kort av en avliden och tona in. De står ju framför en i rummet. Det är ungefär som att sätta sig ner vid köksbordet och diskutera med dem. En sak kan du vara säker på, att allt tal om forskning för själens överlevnad handlar inte om att du och jag ska sitta och äta bullar på andra sidan när vi dör. Eller att jag ska sitta där med min 94-åriga farmor och min lilla syster som dog när hon var bebis. Filosofin är mycket större och bredare än så i all forskning. Så forskningen är begränsad. När människor hänger sig åt forskning och säger att det finns bevis, så betyder det faktiskt inom den här genren att de inte har hanterat sina förluster i livet. De har inte accepterat att vi alla ska dö och att en del dör tidigare än andra. Någonstans bär de trasiga hjärtan och en djupare önskan om att få återförenas med den som har dött ifrån dem. Ett medium, och ett bra medium, kan läsa in alla dina astrala själsliga erfarenheter som du har i relation till en annan människa. Det är därför du kan uppleva att de verkligen finns i rummet och att de kommer med budskap. Du förstår, därför att mediumet är duktig på att göra psykometri. För psykometri, det är vad man gör när man pratar med döda anhöriga. Psykometri handlar om att läsa själen. Och det enda man kan bevisa är att det går att läsa av minnesenergi, men det finns inget bevis för bullkalaset på andra sidan. Det handlar om oss själva. Att göra avslut med våra anhöriga och vänner, så att vi, du och jag, kan gå vidare i våra liv. För de finns ju aldrig längre bort än en tanke. Avslut är alltid viktigt. Tänk om du pratar i telefon med någon och precis innan du hunnit säga det du ska säga så dör telefonen. Du står där och fick inte säga det du bar inom dig. Hur skulle det kännas? Främst handlar andra sidan om att människan har svårt att acceptera sin egen dödlighet. Och då uppfinner man en massa andra saker. Att man kommer från andra planeter, att det finns ett paradis att äta bullar i, att man kan gå till ljuset och vända. Den människan som vill ha en riktig och djup andlig utveckling behöver se bortanför det vi kallar andra sidan. Det är en station, som jag brukar säga. Men vad gör vi då, dag två? Den femte träffen på mediumutbildningen, eftersom vi har gjort andra sidan i dag ett, så dag två, då tolkar vi drömmar och lär oss mer om hur vi bär hela universum inom oss. Och sen gör vi förstås auramålning också, där vi målar känslor, styrkor och svagheter. Man kan göra energiläsningar genom auramålning. Och vi gör auramålning på relationer också, och det är spännande att se i färg och form hur människor matchar eller inte. På det sättet kan vi ge budskap, vi kan rita ut andliga guider som följer en människa. Och det bästa av allt är att man verkligen inte behöver vara konstnär. Vi ritar och målar allt från streckgubbar till fantastiska färggranna målningar. Och budskapen blir lika starka oavsett hur duktig man är på att rita och måla. Själv slutade jag rita och måla när jag var 7 år. Och jag ritar och målar som en 7-åring fast jag är 60. Hon som satt bredvid mig i skolan när jag började ettan, hon gjorde fantastiska prinsessor. Och jag försökte rita lika fantastiska prinsessor, men lyckades inte. Hon var naturligtvis jätteduktig på att rita. Och jag hade inte övat så mycket, så därför ritar jag som en 7-åring idag. Ja, det här är vår helg nummer 5. Du kan läsa om mina erfarenheter av andra sidan i min bok Andra sidan, nära och kära i våra hjärtan. Och jag har också skrivit en bok om auramålning för den som är intresserad att veta mer om just auramålningen då. Så med det här så tänkte jag avsluta den här podden.
Jag vill att du ska bära med dig att det är lätt att kommunicera med andra sidan. Du kan det, jag kan det, alla kan lära sig det. Och jag tror redan om du har någon på andra sidan så tror jag redan att du gör det i tanken. Ta hand om dig nu. Hoppas vi ses på någon kurs framöver. Ha det gott. Hej då!